hålla utan att slå sig till rätt. Vänster hand. Och sen tar man ner så och så. Och sen tar man sin skatt. Men då är det här för lågt. Så då höjer man kanske halva på det. Då har man något att börja med. Och då sträck upp vänster hand, inte höger hand. Och sen tar man ner så. Och sen höjer man. Nu ska Simon göra ett splithopp först, med rak stav. Först ska han gå in i en ansats bara. Är det någon som måste gå och hämta den där gula där? Så han kan ha som märke bara. Fyra löpsteg. Här gäller det bara att få upp högerarmen och hänga. Och ligga bakom staven medan staven reser sig. Det här är en basic grundövning som alla ska kunna då, helst. Någorlunda. Försök att hålla rakt pennerben också. Sträck upp. Bra. Den var bra. Bibehålla farten. Det är jätteviktigt för att bibehålla farten över sista steget. Så att man hoppar egentligen bara upp med bristen. Så att det är ungefär som ett trestegshopp kan jag säga. Ett flakt hopp. Bra. Brickade fötter hatar jag. Man måste våga också. Men jag tror... Bra. Bara för att träna och pendla upp. Så.